on my body, hear the devil say. Goon, I'm a tighter. I'm a goon with a lot of piss coons. And we got a lot of shrooms in our system, yet I'm cool with my collar. Vad fan gör du, din håriga jävel? Ser du inte att jag ligger här och myser? Ska du komma hit och göra sönder min jävla planka? Hur fan skulle jag veta att en jävla säl skulle ligga och mysa på min ö? Du är ju så jävla tjock. Jag är en valros. Det här är inte din ö. Du äger den inte. Alla får vara här. Bög. Jag var här först. Bög. Fan, vi måste springa. What the fuck? I will kill this motherfucker right now. Gör det. Skjut nu. Döda honom. Är han död? Yes, bitch. He's dead. Vad ska vi göra med kroppen? Let's throw him in a volcano.